Hej så allihopa, jag tänkte göra en dagens outfit-video. Och för att vi kan börja med huvudet och ansiktet. Håret är uppsatt i en slarvig typ så här tofs. Och sen har jag bara dragit bak luggen och gjort det lite mer så här casual. Så lite mer volymigt och så här. Det ser ut lite så. Ögonbrynen är ganska starkt ifyllda och det var inte meningen, det bara råkade bli så. Sen har jag lite rosa rouge och mörkröda läppar. Jag brukar inte köra på väldigt pigmenterade läppar eller liksom starka färger, men jag tänkte köra på det nu för jag har ett sånt läppstift hemma. Och klädseln är väldigt, väldigt casual, alltså väldigt casual. Jag har bara en lektion i skolan idag och sen ska jag bara vara hemma, så väldigt mysig och bekväm. På naglarna har jag ett H&M-nagellack som är ett duo-nagellack. Så det är både grå och lila på den. Så. Och jag tror det heter Dusty Nails. Och sen till klädseln. Jag har en hoodie från... Vart är den här ifrån? Stadium tror jag. Och sen ett vanligt baslinne. Vanliga svarta leggings och mina skor från skopumpen. Så ja, som sagt, väldigt avslappnad outfit. Väldigt bekväm. Ha det nu!